Han trailar upp, han står, han fotar inte förrän nu, mitt i växthögen. Ja, det är vansinnigt. Och så tar han foten en gång, vänder på cykeln. Fotar en, två, tre gånger. Nu ska han ner i big bag, containrarna, inga problem alls. Går så smidigt, gör upp, hittar på här. Upp i höghuset, ner igen. Över stockarna, upp i velodromen nu då. Över container. Och då har han 1, 2, 3, 4, han har 5 stycken efter den branta vägen. Hur han nu ska bära sig åt det här, men nu tunnar han ut lite grann på folk. Då ska vi se hur han bär sig åt. En. Nu är det kö. Här tickar sekunderna iväg. Och för, nej, han får inte stå. Det är bara att rulla på. Ja, det är bra.